Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till Deadlight heter spelet. Runde nästan bort. Det. The new laws lie. It looks overrun. Shadows can't be stopped. Är det här safe point? Eller va? ID of a stranger. His name is A.H. DeSalvo. DeSalvo? Vad är det för efternamn? Ta en till upp på någon utav vad jag heter det, men det är... Oh, shit! Jag hade blivit livrädd om det hände. I verkligheten alltså. Okej. Okay. Den vill jag inte helst öppna, men... Det var ingen val antar jag. Det gick inte. Jag kan skjuta bort den kanske. Ja, det kunde jag. Alltså den här pistolen är OP. Shit. Och det kunde jag inte gå. Men what? Nej. Shit. Vart ska jag? Hjälp, har jag inga shotgunskott? Har jag inga shotguns snart? Det var inte det jag skulle säga. Förlåt. Jag var så trött. Ja, de dör ju inte utav shotgun. Jag fattar inte. De dör av pistolskott men inte utav shotgun snart. Du sa snart igen! Vad är det med mig? Jag måste vara trött alltså. Vad är snott? Jag ska införa ett nytt ord. Shotgun shot. The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors. Okej. Guess that's fine, bro. Oh shit, jäklar vad du förstörs. Sen är det lite overkligt. Nej. Oh jäklar. Jag måste vara snabb där. Okej. Okay. Men det köper jag. Det är kul. Men det är lite utmaning. Ja. The safe point is no more than a trap used to hunt the survivors. Yes. Okej, spring nu, spring nu. Bara spring. Det löser sig. Det sa alltid min mamma. Shit. Okej. Väldigt trevligt ställe där. Det är ljus nu i alla fall. Det brukar vara mörkt. Relativt ljus om du frågar mig. Shit. Jag tror han dog nu där. Nu då han. Shit! Undersök inte den där, bara drar ifrån. Snälla. Jaha, det var skott där. Ja, men det är lugnt. Det så kan vi göra. Men, jag kan gå upp här. Men säg det då. Säg det då. Men jag måste ju på något sätt öppna den där först, kanske. Shit! Jäklar! Vad händer? Shit, nu är jag körd. Ja, nu är jag körd. Det här är första dagen på typ 5 veckor. Nej, inte 5 veckor. 3 veckor jag spelar in. Så jag är väldigt trött. Eller, jag borde ju vara utvilad egentligen, men ja. Det har varit en hård dag. Jag borde kunna skjuta den där grejen där. Eller inte? Nej, det gick inte. Vi gör så här då. Den jävel. Shit, vad många de är. Skitsamma, det är lönt. Bara hoppa ut här. De där ska vi ta sönder alltså. Vänta, men det fixar vi. Det fixar vi med slangbällan. Shit, de kom igenom! Jag märkte inte det. Shit, oh my god. Shit. De dog inte. Okej, skynda nu. Shit. Det är inte lönt. Jag är död. Det är nog bäst att döda alla innan. Nej. Okej. Jag hoppar ner lika bra. Nu skjuter vi alla här. En i taget. Eller alla i taget. Snarare. Det är någon range på den här shotgun alltså. Det är det. Jag har inte tänkt på det, men det är det faktiskt. Men dö. Varför kom inte hit för? Okej,
Okej, nu har jag inga skott kvar. Okej, vi gör såhär. Om vi gör såhär. Hoppa upp här och så... nej, det gick inte. Jag skulle göra en sån snygg manöver, men det gick inte alls. Shit, det gick verkligen inte alls. Okej, nu. Kanske vi kan göra det här åtminstone. Shit, det är inte så bra. Ut. Shit, jag måste ha skott. Hinner inte. Kommer dö. Det här är skitsvårt. Hur ska... Dubstep. Shit. Dubstep King ska jag säga. Varför har jag snällt slangbällan uppe? Jag vill skjuta dem som en man. Skjut dem. Där. Yes. That's how we do in Sweden. Och så var den slut. Perfekt. Shit. I mean shit. Jag är oförberedd av någon anledning. Varför är jag det? Jag måste fokusera. Den här var skitsvår den här delen. Okej. Okay. Fort som fasen går vi nu bara och... Shit, och fixa den här då. Så, och så hoppar vi ut här och så tar vi skotten där. Och så kommer han där, men det är okej okay, för jag är cool. Okej, okay, och så skjuter vi han. Skjuter vi där, så. Sen skjuter vi dig för du är ju ful. Hela hans kropp flög av. Jäklar. Han höll inte så jättebra kan man ju säga. Och så en till där. Och nu har vi bara två skott kvar där, men det gör ingenting för jag är väl förberedd. Shit, hur kunde hon inte dö? Skott på mobilen höll jag på att säga. Pistolen. Vad mesig pistolen blev så här. Eftersom jag använt viktiga shotgun. Men gud, jag måste ut härifrån. Jag kan inte stanna hela dagen. Men du, jag måste ju fixa den där ju. Jag vet inte om man ska det. Kanske. Nu kan det väl inte komma fler. Nu bara dödar vi de här så hoppas vi att det inte kommer fler. Shit! Det här är skitsvårt! Fokus nu! Fokus! Like a great man. Who comes from the wild forest of Arizona. Yes. Jag är en pijaja. De lever i Amazonas. Yeah. Håller jag på med. Okej. Jag har haft tics i benen typ hela videon. Jag har suttit och bara rört dem utan anledning. Okej. Så kan vi ta och skjuta han där. Skjuter vi dig där. Så skjuter vi dig där kanske lite fint så. Och så skjuter vi dem som kommer här. Vi bara backar lite. Måste nog ladda lite först, nu skjuter vi dem här nu. Shit på dem. Jäklar vad många som dog samtidigt. Men det gör ingenting. Nähä. Vad är det från? Nej, det är ju Rudolf ju. Nähä. Sunes jul eller någonting. Ja, men gud, jag kan inte ens ta skotten utan att dö. Vad är det jag inte klarar av? Jag fattar inte. Jag har hållit på med den här banan hur länge som helst nu. Jag fattar inte. Nu gör vi det redo här. Nu har vi pistolen uppe här. Nu kan vi bara använda den typ. Vi skjuter han där. Så, och så springer vi ut här. Springer ut där och så tar vi skotten här. Ska vi ta skotten där? Ska vi ta... Kan ta något? Nej, gör vi inte. Ta inga fel nu. Så, och så laddar vi och så skjuter vi. Skjuter vi inte alls. Nu skjuter vi. Så, perfekt. Nu är alla glada. Sådär. Nu kan vi ta lite mer skott. Eller ladda åtminstone. Jo, vi kan ta lite mer skott. Nej, det hinner vi inte. Det hann vi visst. Skjut. Shit. Det här går inget bra. Det här går inget vidare.
Så. Nu kan vi skjuta igen här kanske. Lite. Lite grann så. Åh, ha. Varför är den här banan så svår? Den är säkert ingen svår alls. Bara jag som är dålig, men i alla fall. Det bara kommer fler hela tiden så. Säg inte att det är en oändlighetsban. Då blir jag så himla pist. Och nej. Jag ska väl använda pistolen. Jag antar det som är meningen. Och så skjuter vi den där uppe. Skjut den där. Det gick. Okej, bara sprinta nu. Nu gör vi bara det här. Upp för trappan. Eller upp, stegen menar jag såklart. Upp. Men sluta, spana. Ja, de spanar inte för sig, men de... Nej, men skämtar du? Let me come up. Ah, jag börjar bli trötta. Jag börjar bli trött. Okej, nu. Äntligen. Nu tar vi fram shotgunet här. Som huvudinstrument. Så. Nu. No broadcast. It's the trap the new law created. Pulling in survivors from all over the city. They take people. Use them. Hoppas det inte är därifrån nu. Då dör jag om det är det. Tack och lov. It's the trap the new law created. Pulling in survivors. Säger du det? They take people. Use them. They're more dangerous than the dead. Aha, oj, det skulle nog inte gå. Hur gör nu då? Ligger någonting här? Idea of a stranger. His name is Henry L. Lucas. Seems legit. Jag får nog göra om det här, tror jag. Jag börjar bli trött i halsen nu. Jag måste dricka något. Eller lägga mig. Jag vet inte. Jag är inte så van vid att spela in så här mycket. Det var ju som sagt ett tag sedan jag spelade in. Så. Okej. Det var någonting mer. Det var ju mer. Jag behöver inte medpack i för sig. Jag har ingen mening med det. Åh, jäklar! Must get to the safe point! Stege på väggen där. Säg vem som är vackrast. Så va. Nu känner jag mig mer redo än vad jag var innan. Tar du tab? Jag bryr mig inte. Vad händer nu då? Men är det hon igen? Jag börjar störa mig på henne. Men du, nej. Jag vill inte ha det längre. Inte jag i alla fall. Han kanske vill det, men jag vill inte. Den här helikoptern är ju. Ja. Men det... What? It's too quiet. Something's not right. Have they found any survivors? Looks like they found a young woman. What the fuck? A redhead, you know. What the fuck? Den snackade just. Någon hissen eller? I don't know. But it's the damn radio that broadcasts regularly the false message that attracts the survivors. It's like the rat said. We all make choices. These men chose to lie and to kill. They chose the worst in themselves. But it ends now. Okej. Okay. Oh shit, inte den helikoptern igen. Okej. Men vad ska jag göra då? Vad ska jag göra nu? Vad skämtar du? Kan jag gå in här eller? Ja, det kunde jag. Annars hade det varit surt. Men det är sånt man får ta. Okej. Tillbaka här nu då.
Shit. Oj. What the fuck? What? Alla samma sak samtidigt. You're talking about the boy who was with you. He's no one I know. I said throw down your weapon. It's not even loaded. Tell us where he's hiding. Throw down your weapon or I swear. Ja, men jag har sagt det. Okej. Sooner or later you'll tell us. Do you hear me? Nej. Alltså katserna påminner väldigt mycket om dem i Carl Schwarz. This broadcast was recorded on the 1st of June. Okej. Vad är det här nu då? This must be their base. Stella is here. I can feel it. My family. This is it, Randall Wayne. This is it. A fragile looking door. I can easily break through it. Okej. Oh shit! Oj. Det där var nästan lite oschysst. Det där var oschysst alltså. Hur ska jag göra här då? Ska jag... This must be their base. Stella is here. I can feel it. My family. This is it, Randall Wayne. This is it. Okej, okay, men den ska jag inte. A fragile looking door. I can easily break through it. Men ska jag fattar, ska jag... Han kommer ju liksom, han kommer skjuta om jag går igenom. Alltså jag känner på mig att han kommer skjuta om jag går igenom där. Men frågan är om jag ska... Ska jag kanske... Måste ta mig upp dit på något sätt. Kanske kan göra så här. Vänta. Vänta nu lite. Nu ska vi se här. Om jag inte kan använda min hjärna för en gångs skull. Nähä. Här nere kanske. Lite pussel gillar vi ju. Nej, shit. Men det var inte meningen att jag skulle göra så. Jag måste ju komma upp dit på något sätt i alla fall. Det är jag säker på. Det är sån här rännor där uppe. Så nu ska se här. Gud vad jag är trött. Jag måste verkligen lägga mig. Okej. This must be their base. Stella is here. I can feel it. My family. Men hur ska jag komma upp dit? This is it. Jag kan inte gå upp här ju. Eller? Nej. Inte här. Och inte ner. Här krävs det logiskt tänkande. Oj, jag säger att jag måste avsluta det med. Men det är väl lagom att avsluta här ändå. Åh gud. Okej. Tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon, skriva en kommentar. Så syns vi i del någonting. Jag vet inte vad det blir för det. Men det verkar som att det är som måste sluta det här spelet i alla fall. Så nu är vi ju i huvudbasen. Så tack för att ni tittade. Hej då.